Larm kan man ha som komplement till det mekaniska skyddet. Ett larm kan påkalla omgivningens uppmärksamhet om att något händer och kan på ett sådant sätt verka förebyggande, men förhindrar inte att tjuven bryter sig in. Däremot förkortar larm ofta tiden tills dess att tjuven blir upptäckt. Anlita alltid en fackman vid larminstallation. Då kan du vara säker på att du får professionell hjälp. Stöldskyddsföreningen rekommenderar att först kontrollera så att företaget är en certifierad anläggarfirma. Det borgar för kvalitet, trygghet och kunskap. Det finns godkända trådlösa och trådbundna larmenheter ute på marknaden. Larmet ska vara kopplat till en certifierad larmcentral och bör ha 2 separata kanaler för uppringning. Det gör det betydligt svårare för tjuven att störa ut larmet samt svårare att stoppa uppringningen genom att klippa en ledning. Läs mer om hur du skyddar ditt hem och dina värdesaker på www.samverkanmotbrott.se.